Välkomna! Idag ska vi prata lite om IBMs BPM-lösning. Som ni alla vet så finns det tusentals processer runt om kring oss. När vi åker i tunnelbanan, vi tittar på övervakningskameror eller vad vi än gör, så styrs det här väldigt mycket av olika processer och affärsprocesser. Och med mig här idag så har jag John som gärna vill berätta lite mer om hur det här ser ut på marknaden idag. Ja, det är ju lite så att man använder för mycket tid på att hantera IT-processer istället för att hantera, man kan säga, sina kunder istället. Och det är mycket på grund av att de processer som befinner sig idag, de speglas inte av i IT-systemerna. Och det är ett problem. Kanske 50% av tiden används på inte produktiva verksamheter. Om man skulle kunna förbättra det, så skulle man få ett bättre företag exempelvis. Mm. Och många rutiner är säkert manuella idag och så vidare för att kunna anpassa sig till kundbehov. Ja, för IT-systemen de är långsamma och processerna går mycket snabbare i verkligheten. Ja. För det här är ju verkligen någonting vi ser ute på marknaden. Det är ju det att affärsprocesser ändras väldigt snabbt, speciellt när man då pratar med sina kunder. Och det gäller ju att hänga med hela tiden och skapa en process som passar just för dig och med dina kunder. Ja, man måste följa med marknaden. Så, ja. Är det. Så enkelt är det. Ja. Och istället då för att försöka anpassa IT-systemen så behöver man då skapa då ett verktyg som anpassar sig till affärsprocesserna. Och sen så får man då integrera det systemet mot de IT-system man har. Korrekt. Och IBMs BPM-verktyg då, vilka delar är det har? Och man kan säga så här, först och främst för huvudtaget att veta man har ett problem eller ej, så måste man ha en lösning som upptäcker problemet, eller man kan kalla det på discovery. Man måste kartlägga sina processer, simpelthen. Vilka processer har man, hur ser det ut, och så man kan upptäcka dem. Sen så kan man säga att de processer, de är viktigare än andra, de bör man modellera ytterligare i ett affärsmodelleringsverktyg, simpelthen. Sen kanske man kommer fram till, vi fattar ju olika beslut på samma fråga. Det ger ju att kunden blir väldigt missnöjd. Skulle man kunna automatisera så att man får samma svar på samma fråga, så skulle det kunna vara mycket, mycket värt faktiskt. Plus man får en högre kvalitet i sin verksamhet också. Det i sin tur föder ju att man också kanske måste hantera sina ärenden, man måste hantera sina och problemer som uppstår under vägen och ett annat hanteringsverktyg för att förbättra sina processer ytterligare är jätteviktigt. Och i slutändan, sen så måste man ju kunna övervaka det här så det blir med en bra säkerhet också, kan man säga. Ja, precis. För det man använder övervakningen till, det är väl egentligen att sätta kontrollvärden så att man ser när någon behöver gå in och kontrollera en process. Korrekt. Och man kan säga att man har olika nivåer där, och det kan man i självklart ställa in. Likaväl som man kan göra med de andra lösningarna också som vi pratade om. Och IBMs verktyg, det finns väl egentligen för alla olika typer av skärmar och alla typer av användargränssnitt? Ja, självklart. Ja, det finns out of the box för mina mobile devices och så. Ja, och jag menar idag är folk har paddar, de har tablets, de har mobiltelefoner, de har datorer, vi vet inte vad de har. Vi måste anpassa oss till den verklighet också. Ja. Och det, mina vänner, det var IBMs BPM-lösning i korthet. Vill ni ha mer information om detta finns det på våra hemsidor.